Här kommer beskedet som hela Sverige har väntat på. Ja, jag är ju här för att jag har ett glädjande besked. Ikväll nu 2028 föddes en 3655 gram och 52 centimeter lång eller någonting sånt här. Man lär sig. Liten pojke. Ja, den nyblivna pappan drog ut på nyheten. Och spänningen, ja, den var nästan olidlig. Men till slut stod det klart. En ny prins har fötts. Prins Daniel berättade för reportrar och fotografer som samlats på Karolinska att hela familjen mår bra. Och han hyllade sen kronprinsessan. Vi kom in ikväll, tidig kväll. Och ja, man blir ju verkligen imponerad. Ni kvinnor, ni är ju en urkraft. Vem är pojken lik då, Daniel? Ja, glädjande nog sin mor. Hon sov då. Så hon vet inte det. Namnet på den nyfödde prinsen är än så länge hemligt. Enligt prins Daniel avslöjas det under fredagen. Men kanske har Expressens hovreporter Johan T. Lindvall redan listat ut vad lillprinsen kan komma att heta. Får vi äta namn imorgon? Ja, det får ni. Vi får Johan äta namn. Ja. Nej, men stort tack hörni. Nu väntar några hektiska dagar för familjen med både tedeum och konselj. Men först ska de hem till Haga slott där en ivrig stora syster väntar på sin nyfödde bror. Blev det några lyckotårar? Ja, det blev det. Hur ska ni fira? Ja, nu ska vi bara vara tillsammans och få njuta av det här. Hur ska ni berätta för prinsessan istället? Ja, det har vi inte planerat så, men... Vad har sagt nu innan? När det blir imorgon. Nej, men hon är ju jätteentusiastisk förstås och stolt och glad över att få bli stora syster.